Stockholm. Mitt engagemang eller mitt driv kommer från att jag vill, alltså jag vill göra nytta liksom. Jag vill bidra till, så det låter lite dumt, men bidra till samhället. Jag vill känna att jag gör nytta för människor. Ja, jag heter Carl Sjödin då. Jag är 40 år. Ja, jag jobbar som sjuksköterska, lite sjuksköterska. Och sen har jag varit med och startat upp klubben Interlinné IF då, som startade i Linné. Och som numera är verksamma runt Lemmingvallen i Göteborg. Interlinné har ju liksom sin verksamhet med A-lag. Och sen så har vi diverse aktiviteter för barn och ungdomar i olika områden. Just nu i sommar till exempel är vi i Kortedala. Så vi startade A-laget. Och samtidigt så bestämde vi också att vi ska försöka jobba med integration. Och försökte knyta kontakter då genom olika boenden och sånt för ensamkommande. Jag brukar säga att min roll som kassör är tyvärr lite för bred ofta, men nu är det, jag fokuserar på kassörsrollen och integration då. Så vi har ju utökat ifrån att göra lite små grejer, liksom att bara ha aktiviteter och sånt liksom. Sen har det blivit lite större insatser för de individer som har haft behov av det i alla fall. Exempelvis har vi en spelare som kom till oss, det var väl 3-4 år sedan han började hos oss, och kom till oss som spelare, och sen efter ett tag så hade han problem då med att han hade inte fått sitt uppehållstillstånd och väntade på överklagan. Så han behövde ett sätt att på något vis tjäna pengar och göra något nytt, och han var ju väldigt fotbollsintresserad. Så vi tog in honom som ledare då. Från det sen efteråt så fick han då uppehållstillstånd, och då kunde vi via Arbetsförmedlingen anställa honom då. Så han jobbade hos oss och gjorde ett fantastiskt jobb under 1,5 år. Nu håller han på med sin platssättarutbildning och ganska snart klar med den också. Det kommer han att göra alldeles utmärkt också. Hur det blir integration? Det blir det när man får en nya sociala knytpunkter. Och det får man lite på automatiken av fotbollen. Men också att man måste hitta på saker vid sidan av planen. Kanske inte bara på träningarna, utan folk börjar umgås vid sidan av planen. Jag är Daniel Svärd. Carl, han är navet i vår förening, spindeln i nätet. Han har varit med från första början. Han är en väldigt trygg person som många söker sig till och hör av sig till om det är någonting. Han ställer upp för allt och alla. Det tror jag alla kan skriva under på. Jag skulle säga, de största framgångarna vi har är väl att hitta jobb för folk som har kunnat få stanna i Sverige för att de har fått uppehållstillstånd. Liksom. De personer som vi har hjälpt på så vis, det är väl ändå det största egentligen. För att det gör störst skillnad för den individen, och det väger ändå tyngre än sporten. Liksom. Men sen är det jäkligt kul när det går bra för laget, att laget tillsammans jobbar på ett bra sätt. Folk, de här blandade grupperna trivs tillsammans och presterar, att vi har rolig verksamhet. Liksom. Att man ser att folk trivs i föreningen.